Idag ser det ut som att jag är skogsarbetare eller lesbisk på heltid. Hej! Ser ni något speciellt med mitt hår, kanske? Ja, jag har klippt mig. Tycker ni det blev fint? Jag tycker det. Jag har klippt mig själv. Häromdagen insåg jag att mitt hår är så slitet. Det blir slitet superfort och jag tycker inte om att ha slitet hår. Och jag har sett på Instagram att min frisör är bortrest och eftersom hon är världens bästa frisör så pallade jag inte gå till någon annan. Så därför gick jag till mig själv. Det är lite ojämnt men det gör inte så mycket. Jag tror att det var typ hit ner. Då blev det lite look här. Vet ni hur nära jag var på att klippa ordentlig look? Alltså jag tror inte jag skulle passa i det. Så jag är glad att jag inte gjorde det. Jag ser ut som att jag har kommit raka vägen från 2002. Från ett lite mindre framgångsrikt boyband. Utsläppt är det väl inte snorsnyggt kanske, men uppsatt funkar. Det ser ut som en väldigt händig hemmafru. Idag tänkte jag prata om lite saker jag har tänkt på. Hår är en av de sakerna. Eller närmare bestämt frisörer. Är inte frisöryrket ett av de allra mest skammande yrkena man kan ha? Alltså skammande som i liksom shaming, skuldbeläggande. Hur många gånger har man inte gjort så här? Man bara, fan jag pallar inte boka en tid. Jag måste bara klippa bort mina kluvna toppar annars kommer håret gå av här imorgon. Eller så vill man bara så här, man har en liten blekning och sen slänger man i lite rosa och så puff. Och sen är bekräftelsebehovet stillat för den gången. Så dröjer det ett litet tag och så ska man till frisören nästa gång. Så sitter man där livrädd i stolen medan frisören går runt med hökögon och bara, ha, vem är det som har klippt det här då? Ja, jo, det var jag. Ja, jag ser det. Är det du som har färgat också eller? Jajamän. Ja, nej, jag kan se det. Det var inte så jämnt. Alltså man blir fucking livrädd. Tänk om alla yrken hade varit så. Typ man går på stand-up, man har skittrevligt. Så kommer det upp nästa komiker på scen och bara, ja, har ni haft roligt innan mig då? Ja, jag märker det. Fast å andra sidan, det hade ju gjort tandläkarbesöken så mycket härligare. Mm. Har du borstat tänderna 2 gånger om dagen och använt tandtråd? Ja, det är bra. Då gör vi det åt dig här nu. Ja, det är en grej jag har tänkt på. Någonting annat jag har tänkt på kommer jag tänka på häromdagen när jag hörde någon säga att alltså, säga vad man vill om SDs politik, men Jimmie Åkesson är ju en riktigt bra retoriker. Och så kan det ju säkert vara. Ja, och sen säga vad man vill. Jo, det är klart att du får rent yttrandefrihetsmässigt säga nästan vad du vill. Men faktum kvarstår ändå att de är misogyna, homofoba rasister. But anyway, grejen är det här mans retorik. Alltså folk säger exakt samma sak om Hitler. Hitler var också en bra retoriker. Men då började jag fundera på så här, om ens retorik är bra, men om ens politik kränker andra människor, vad spelar då retoriken för roll? Alltså förstå mig rätt, det är klart att retorik är viktigt när man ska vinna väljare. Men det skulle i så fall väga lika tungt som att påstå att säga vad man vill om SDs politik, men Jimmie Åkesson, han är en riktig jävel på att laga piroger. Ja, säga vad man vill om Hitler hörni, men han hade fina tapeter. Kent är ju faktiskt klassens mobbare, och han slog ju Elisabeth med järnrör häromdagen, men han är duktig på engelska glosor. Vad spelar det för roll? Funkar det så? Ska det funka så? Jag vet inte. Det här har jag tänkt på. Någonting annat jag har tänkt på. Är det här med vegetarisk mat? Ni är väldigt många som frågar mig om jag är vegetarian eller inte. Svaret är delvis, jag är pescetarian. Det vill säga jag käkar inte 4-benta djur eller 2-benta djur. Utan jag käkar djur som har skitmånga ben. Invärtes. Men jag käkar typ alltid vegetarisk mat. 6 av 7 dagar i veckan liksom. Så att, om vi nu ska placera mig i ett litet fack, då säger vi pescetarian. Men det är alltså spännande när man antingen så här går på någon liten restaurang eller kanske ska gå till en korvmoj. Man kanske ska gå och köpa en burgare när man är på väg hem från krogen. Och så står man där i luckan och bara säger, hej, vad har ni i er vegetariska burgare? Och så svarar de, ja, det är bröd, sallad, gurka och en vegetarisk burgare. Ja, men det låter ju skitgott. Men vad är det i den vegetariska burgaren? Den är vegetarisk. Ja, just det. Precis. Men vad är det i? Ja, alltså är det korn eller är det soja eller är det grönsaker eller... Ja, det är det. Okej, tack för hjälpen! Och så är det typ ändå allt så här friterat potatismos. Och så har vi någon liten broccolismula och 2 majskorn i. Mums. Har jag förresten berättat om den gången jag berättade för min mormor vad det jag äter och inte äter? Nu ska ni få höra. Vi var hemma hos min familj, min mormor och morfar var över på middag. Min mamma hade lagat kyckling till middag, men så hade hon gjort något vegetariskt alternativ till mig och min syster. Och min mormor, som konstant verkar tro att kyckling är vegetariskt, hon frågade mig, men Klara, du äter väl kyckling? Nej, mormor. Jag käkar vegetariskt. Men så ibland så käkar jag fisk och skaldjur. Aha, jag fattar. Men är man vegetarian då? Nej, då heter det att man är pescetarian. Men jag brukar säga att jag är vegetarian för att folk typ aldrig vet vad pescetarian är. Aha, vad heter det sa du? Pescetarian. Aha, fesketarian.
Honey. Det är typ det gulligaste min mormor sagt någonsin. Fesketarian. Herregud. Ja, det har jag också tänkt på. Vill ni höra en sjuk grej som hände häromdagen? This one goes out to all of you som älskar pormaskar och att klämma finnar och grejer. Det här hålet som jag har här, det tog jag i december. Sen för typ så här 2-3 veckor sedan, då fick jag en enorm finne i, eller typ precis bredvid hålet. Och den här finnen var helt brutal. Den varade och den blödde och jag är en sån som pillar så att jag rev ju upp den hela tiden. Och någonstans här fick jag inte längre igenom örhängen i hålet. Och jag insåg att fan, när den här läker, då kommer hålet att läka ihop med resten av huden runt omkring. Så jag bara, ja, okej, jag har vaskat ett hål i örat. Och så började det läka, sakta men säkert. Och jag prövade med flera örhängen. Går det att få igenom nu? Går det att få igenom nu? Jag kunde inte ens hitta hålet. Så jag bara, okej, det här kommer aldrig gå. Sen, mina vänner, jag satt ute på en uteservering, tog en liten öl, satt och så här pratade samtidigt som jag pillade, för att det hade blivit som en liten sårskorpa och som en liten flärp som stack ut. Så fick jag tag om den här flärpen mellan två naglar och så bara ryckte jag. Och då känner jag hur någonting liksom rör sig typ inifrån örat och kommer ut. Jag förväntade mig att få tag på en liten flärpa, som en liten hudflisa. Och det är världens längsta pormask. Den var, och jag skojar inte, ja, men typ 1 centimeter lång. Och den hade väl då typ gått igenom min örsnibb och täppt igen mitt hål. Som en liten korv. Det var som att det var så här genomskinligt skinn runt. Och så var den så här fylld med någon så här vit gegga. Och jag bara, oh my god. Lika delar äcklad som fascinerad. Men då tog jag örhänget som jag hade på mig i örat och bara testade. Och det gick igenom direkt, utan konstigheter. Så att den här långa, långa por, vad det nu var, hade då alltså täppt igen mitt öronhål. Så då gick jag hem och så tvättade jag händerna och så körde jag igenom den här piercingen som jag fick när jag piercade örat första gången. Och nu tänkte jag att jag ska få läka där. Så att jag vaskade inget hål trots allt. High five! Ja, kompisar, det har jag tänkt på den här veckan. Och jag tänkte väl också då att videon skulle få ta slut här. Tack så jävla mycket för att ni har kollat. Vad har ni tänkt på? Skriv en kommentar. Så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då!